Climb on board. We'll go slow and hard to... God morgon mina vänner och välkomna till vloggvecka dag 2. Idag är det torsdag den 24. Det är dags för gultuber idag och jag är så taggad. Jag är så himla taggad för gultuben. Det kommer bli skitroligt. Så att nu tänkte vi faktiskt käka lite frukost. Nu är vi på väg ner och ska handla. Vi tänkte köpa lite tipsar. Plock, tjofräs. Som mysmat. Mysmat och sen så... Vad är klockan nu? Typ inte ens 11 tror jag. Nej, men vi 11 kanske. Tänkte käka lite plock och dricka lite vin. För varför inte? Vi är... Det är guldtuben. It's the golden tube. Alltså de här är mina favoritchex. Förstår du hur goda de är? Tack ska du ha. Hello. It's me. Ska vi göra en liten mathal? Breton, basil och oliv... Basil. Basil! Basil. A little baby honey melon. With some basil. Mjukost. Gräslök. Milano salami. Serrano skinka. Vindruvor som jag ska göra taste test på. Det är viktigt att de är crispy and crunchy. En klädroller. Makeup servetter. Deo. Deo. För att vara fresh. You wanna be fresh. Fresh. Det är allt. Ska göra ett grape taste test. Vill du också? Ja tack. Åh, de känns crunchy. Cheers. Oh. För det är liksom lite torr. Nej. Först bara... Vad är det? Det är 10 av 10. Nej, 8. Mm. Tycker att du får snäll med vinnarna, man måste vara kritisk. Man kan inte bara ge dem allt direkt. Det gäller. Det är som med killar. Killar är som vindruvor. Det gäller att vara kritisk, ungdomar. Här har ni min färdiga guldtuben outfit. Do you like it? I love it. Sen så har jag bara lockat håret lite grann och makeup looks like this. Så att nu ska vi smälla i oss lite vin och sen så ska vi gå till tunnelbanan. Fan vad fabulöst vi har lagt upp det här, Frida. Detta är äkta lyxlirarliv. I'll break it to you. Jag har tuben på mig ett par strumpor. Typ på med mina skor och vi börjar gå till tunnelbanan. Inser efter en liten bit att strumporna glider ner. Så tänker, fan, jag måste hinna med den här tunnelbanan. Men jag måste springa tillbaka och byta strumpor för det går ju inte. Alltså det finns ju inget värre än när strumporna åker ner. Så tillbaka in i lägenheten, typ på med ett par nya strumpor, på med skorna, i genom dörren och inser att det är en motherfucking hål i strumpan. Alltså jag orkar inte. Tillbaka in igen, på med nya strumpor. Nu är vi på väg till tunnelbanan, men jag känner att de här också glider ner. Bättre än de förra. Skit! Är vad det är. Look at those eyes. Look at those sparkling little eyes. Så nej! Vad är klockan nu, Frida? 5:04. När skulle vi ha bokat bord? 4. Nästan 20 minuter senare. As usual. Det är bra när man bokar bord, att man kommer i tid liksom. Men det kan man ju inte alltid lova. Nej. Det är mer som en... ungefärlig tidsram. Ja. Ja. En preliminär tid. Preliminär. Exakt preliminär. Ja. Vi ska vara på röda mattan om typ 1,5 timme. Vi får se om det... Hur det går. Hur det går. Men det känns... Det är också en preliminär tid. Mage. Katastrof. För nu sitter vi i Ibon i alla fall och är på väg ut till cirkus. Och ja, vi är lite sena men det är inte så farligt ändå. Att sträva efter, som man sa i skolan när man satte mål. Sinnessjukt jävla mycket folk.
det är typ en timme tills det börjar och jag har minglat klart för det som är helt. Vinnare Norrlands Stjärnskott är Tova Ekesson. Efter många timmar senare är vi äntligen på väg hem. Klockan är lite över 2 så att vi är faktiskt ändå hemma i hyfsad tid. Jag tänkte avsluta denna vloggen för idag. Det har varit en superrolig dag as usual. Tack för att ni tittat på denna vloggen. Vi ses imorgon igen.